Nu då, du kan köra igång det. Två tema i en video alltså. Ett blått och ett guld. Ja, först då. Det är jävla mycket katter alltså. Vad tycker du då? Jag tycker nästa går vidare då. Nästa går vidare. Annars kan jag göra backpack. Han går vidare. Alltså den där halvvårdbord där. Jag vet inte, den är blå. Ja, den är ungefär lika som den andra, men den går vidare. Den där går vidare. Fyrrön alltså. Vidare. Nej, det var Raffy Boy! Raffy Boy. Ja, det där vet jag inte om det passar. Den där var inte blå. Det var Delta också. Just Delta till mig. Varken Raff eller Delta kom ju där. Ja, oh, den är där. Okej, jag får. Märk bara. Vänta nu boys, jag skjuter sista när vi vet vilken som vinner eftersom jag gör en video. Okej då. Har vi bara en kvar eller? Är den här? Vem vinner då? Det är Ghost Viggo! Nej, vatten var den på det. What? Viggo boy vann alltså. Han är bara med på YouTube. Ni får med på YouTube nu. Domarna går här, resten går. Så, let's go. Förste. Ja, oh, den är vidare, den är vidare, den är vidare. Ja, oh, den är rätt nice. Den är nice, du är vidare, du är vidare. Nej, ni måste vara snabba och gå vidare boys, annars får du inte domarna ut. Tycker du om det här? Ja, oh, det är. Nästa. Åh, oh, men nej. Okej. Okay. Den där är nice. Den måste vi ta vidare. Åh, oh, men den är good. Den är bra. Den är bra. Den är bra. Den är riktigt bra. Åh, oh, men den är nice. Let's go. Wow, det är gött. Nice, nice, nice. Nästa då. Ja. Ja, den är vidare. Den är vidare alltså. Ja. Ja, den är vidare. Next. Next, next. Tre kvar. Han har inte egentligen helguld på fötterna, annars hade han varit top notch alltså. Där är det rätt nice ändå alltså. Alltså den här är ju väldigt annorlunda alltså, den här är liksom. Den här är jävligt cool ändå alltså. Pickaxe, kan du visa din pickaxe? Ja, vi kan göra. Pickaxe, pickaxe. Ta pickaxe. Du måste välja pickaxe. Pickaxe. Ja, ah, där. Okej, okay, okej. Okay. Ja, han vinner. Han vann. Vem är det här? Tälta vann. Alltså, jag faller jämt för Tältas skill. Yes. Tälta vann igen, alltså.
Delta One boys, han vann det competition. Han får vara på YouTube som the winner. Börja. Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love me, even if it's